Vad är det? Hela din familj verkar ju helt besatt. Ja, men jag sa ju det. De är sjuka i huvudet. Och varför sa du ingenting med mitten? Varför börjar du säga att du inte har spelat när du har det? Kan vi ta det här sen? Nej, det kan vi inte, Leo. Okay. Men enligt dem så kan du omöjligt ha glömt att spela. Jag förstår ingenting. Men okej. Jag körde ett nytt system igår. Ja. Jag vann 800 000 i år. Nej, du skämtar. Nej, jag skämtar fan inte. Varför sa du ingenting till mig? Jag har inte hunnit. Jag vann igår. Men snälla, Jenny, kan du hålla det här mellan oss nu? Tycker du själv att de där är värda att dela det här? Tycker de varit schyssta? Du tycker att de varit taskiga mot dig? Du har ingen aning om vad de har gjort mot mig. Och då snackar vi sen jag var så här jävla liten. Alltså, ska vi dela upp det här? Det blir ingenting kvar. De kommer spela upp sin del. Det kommer inte bli någonting kvar. Jag vill vara med dig. Jag vill inte vara med dem. Kom igen nu, för fan, snälla. Ser du där? Shit, är det riktigt? Ja, fan, så ska de börja importera. Pathfinder. Okej, okay, du ska börja köpa in dem här alltså? Va, ja, fan, absolut. Ja. Jaha, okej, okay, vad är de från Taiwan alltså? Alltså grejen med dubbelslipa är att du sticker någon i magen med. Ja. Man vrider. Stab, twist, pull. Då får du inte ut inälvorna direkt. Ja. Bara rinner ut. Vet du, det är skitbra stål i Asien. Är det? Ja, de är kända för det. Vad kan man kosta att köpa in dem? Pathfinder. 500 spänn. Ja, lätt, men det där kan du kränga för 2000 säkert. Ja, typ 2000. Jag tänkte det också.